Hej, detta är min hembygd, Liljeholmskajen. Jag som filmar och pratar heter Caroline. Det är här, jag känner mig hemma mer än vad jag gjort någon annanstans som jag bott på. Området är relativt nytt och innan alla bostäderna byggdes här fanns bara industrier. Det byggs fortfarande en massa här. Tittar man här borta. På det här husbygget som JM står för. Man ser inte nu, men det här huset, när det kommer stå färdigt kommer det med sina 24 våningar bli det högsta bostadshuset i Stockholm. Det kommer bli en himla kontrast till det närstående huset med sina 6-7 våningar. En diskussion som vi har fört på Gustavs demokratilektion är samhällsutmaningar. Senaste lektionen diskuterade vi just det här. Bostäderna, eller närmare bestämt bostadspolitiken i Sverige. Vi pratade om överbefolkning som sker i Stockholmsregionen och att det i Stockholm borde byggas fler bostäder för att möta kravet. Medan det sker en överbefolkning i Stockholm börjar landsbygden avfolkas. Industrier och företag lägger ner. Jobben försvinner och med det befolkningen till slut. Och tätt därefter skolor och sjukhus och andra institutioner för att det inte finns folk helt enkelt och pengar. För att befolkningen från landsbygderna ska klara sig flyttar de vart? Jo, hit där jobben och alla andra viktiga livsnödvändiga institutioner finns. Är detta ett problem? Jo, i allra högsta grad. Min hembygd Liljeholmen tar sitt samhällsenliga ansvar och bygger bostäder. Sådär. Så att folk ska ha någonstans att bo i den rådande bostadsbristen. I alla fall om man är beredd att hosta uppemot en 8,5 miljon kronor som det kommer att kosta att bo här. När förslagen om dessa nya skyskrapor släpptes för allmänheten vart det ramarskri. Skyskraporna skulle förstöra den vackra kajen. På ena sidan så vill man ha bostäder, på andra sidan så vill man inte liksom förstöra samhällsidyllen eller som det ser ut. Dilemma? Jo, det är också i allra högsta grad. Ett annat problem med min hembygd är det här, skolan. Här är det tänkt att områdets alla barn ska gå i skola. Inklusive mitt barn, Theo, där borta. I nuläget är det inte en realitet. Alla områdets barn får långt ifrån plats här. När stadsdelen planerade området valde man att sälja ut mycket av marken till privata aktörer. Nu, ett par år senare, sitter stadsdelen i en sits där områdets barn, inklusive mina barn, inte kommer att få plats i den skola som är byggd för dem. På frågan, vad ska vi göra med alla dessa barn som måste ha en skolplats, vet inte stadsdelen vad man ska göra. Jo, då säger ni kanske att man borde bygga en ny skola någonstans här. Men det går inte. Varför? För att stadsdelen valde att sälja ut all tillgänglig mark i området. Således finns det ingen tillgänglig mark för bygdens förfogande. Vad lämnar det mig och min familj? Jo, vi kanske måste börja se oss omkring efter ett nytt ställe att bo på för att mina barn ska kunna få gå i en skola i sin egen hembygd. Problemet med avfolkning finns på ett eller annat sätt även i Stockholm. För oss stockholmare innebär det dock inte att vi måste lämna den stad vi bor i, som det på landsbygden. Frågan om bostadspolitiken, överbefolkningen och avbefolkningen är intressant. Ett ögonblick! Och vem som bär ansvaret för att tillgodose Sverige och dess invånare. Alla dess rättigheter och bekvämligheter är komplext. Jag är i alla fall besviken på min hembygd. De har liksom inte tänkt på oss som bor här. Och de som gör hembygden. Du och jag alltså, invånarna.